Den här första en och en halv månaden som vi nu varit ute här i vildmarken har vi ägnat åt att försöka förbereda oss för den vinter som kan komma. Ju mer vi är ute, ju större tolerans får vi. Dessutom försöker vi hela tiden leva av det naturen har att ge ifall det skulle uppstå nödsituation. Det är ju mycket som ska göras hela tiden, nät och som ska kollas, ska läggas ut. Man har aldrig en lugn stund. Man vet inte om man kan ligga säkert under natten heller med de här översvämningarna. Ja, björn finns ju också som man alltid ska oroa sig. Jag har sett väldigt mycket spår. Stora spår. Vi har börsar med oss för att skydda oss mot dem. Så att visst funderar man lite på hur det är. Vi har inte haft några problem än i alla fall, men man är hela tiden vaksam. Naturen här ute är helt underbar. Om man tittar runt omkring nu så är det dimmigt och bergen, de höga bergen är inklädda i dimma och snöklädda berg har vi sett. Och sen den här myggen mitt i alltihop också. Ja, det är tufft. Sibirien hittills har ju varit en fenomenal överraskning. Jag har ju varit i folktomma områden förut och i Patagonien exempelvis var det ju väldigt folktomt och vi kom i kontakt med folk som inte har sett andra människor på 20 års tid. Ändå så känns det mer som vildmark här. Ogästvänligare, svårare och man är mer utsatt på något vis. Så det är verkligen en vildmarksupplevelse. Nu är vi mitt mellan två små samhällen. Den enda civilisation som finns är Saimshan och Sirianka. Vi har paddlat ungefär, vad kan det vara, en 65-70 mil av de 125 vi ska göra fram till Sirianka. Och dit måste vi nå innan vintern slår till och isen lägger sig. För gör den det, då har vi stora problem. Och kylan är på gång, så vi är väldigt oroliga. Ser det ut som en ström längre fram där, eller är det lugnt, eller? Under de här första två månaderna så har vi förutom de tre samhällen vi passerar inte träffat eller pratat med en enda människa. Vi blev ganska förvånade när André körde ikapp oss med motorbåten. Vi fick följa med till stugan de bodde där vi även träffade Valentin. Två trappers som har levt ute i vildmarken här 20 år, byggt upp allting där de bodde. Och ja, det var ju väldigt smutsigt och skräpigt. Men ändå renliga när de träffar oss. Förmodligen inte när de har sitt eget liv där ute. Utan de diska tallrikarna som vi åt på innan vi skulle få maten. Men själva så åt de direkt ur bara. Vi blev bjudna på en helt underbar måltid. Vi lärde oss så väldigt mycket om det här livet. Trappelivet här ute. Hur man ska... ja, jaga och hur man ska fiska och vart man ska lägga nät, vilket har hjälpt oss otroligt mycket just på det jakt- och fiskemässigt. Och sen var så trevliga och ja, bjud på det lilla de har. Packa! Packa! De har ju inte så mycket mat de heller, de har fångat all mat de behöver de också. I natt kom vintern med stormsteg. Och allting blir ju fruktansvärt mycket kallare. Och vi är ungefär 4 dagar från Sirianka, vi har paddlat stenhårt. Men det är så pass kallt ute nu, börjar bli en 7-8 minusgrader. Så vi är rädda att det ska komma is alldeles snabbt. Och vi har inte hunnit få klart förråden inför vintern än. Vi ska ju torka så mycket fisk och få så mycket kött som möjligt. Ja, klarar oss utan egen mat nu. Ja, de senaste 1,5-2 veckorna utan några som helst problem. Torr minusgrader, ingen större vind. Men torr minus och den här råheten. Och vi kommer att få ett vindmotstånd när vi paddlar. Man sitter hela tiden med helt
isolerad och fast med benen. Man är så kall. Allt under kontroll där bak, Johan. Inga problem. Vi har nu paddlat 140 mil under 2,5 månad. Och nu är vi snart framme i vårt första delmål i Syrianka. Och där blir vi kvar tills isen kommer, och när det blir, det vet jag inte. Men där framme ser jag Syrianka. Tror du någon, de har någon pizza här, Micke? Nu har vi i stort sett under en månads tid varit här i Syrianka, ett litet typiskt sibiriskt småsamhälle som kom till för 70 år sedan som så många andra samhällen längs Kolymafloden, när diktatorn Stalin hittade kol i området och gjorde det här till en av sina illa beryktade dödsläger, gulagen. Och många av de 4000 som bor här i Syrianka idag är barn eller barnbarn till före detta läger. Ungefär hälften av Syriankas invånare tillhör områdets olika ursprungsbefolkningar. Störst av dem är jakuterna. Idag lämnar de flesta av sina urgamla traditioner förutom pälsjakten. Och när vi följer med Anatolians pappa på den urgamla jakten är det drygt 30 grader kallt ute, vilket inte verkar störa dem speciellt mycket. Och det är ganska lätt att förstå när det är vana att det är 50 grader kallt ute under vintermorgonen. Anatoli säger, som de flesta andra längs Kolyma, att sedan Sovjetimperiets fall så finns det inga jobb, ingen trygghet och inte heller något större hopp om att framtiden ska bli bättre. Och det finns inga pengar till någonting. Johan och jag äter 6-7 sådana här gräddbakelser varje dag. Och det behöver vi, för vi har förlorat 10-12 kilo per person på den här kanotturen. Och det är inte det enda som vi har uppskattat under vår månad här i Syrianka. Det mest fantastiska av allt är de här helt otroliga människorna. 91-åriga Luba och hennes dotter är unika. Det tillhör ett utdöende, renjägande nomadfolk som heter Yukahirerna och som klarar möten med den moderna civilisationen dåligt. Tragiskt nog finns det bara några hundra kvar. Men för Lubas familj har det gått bra, och det beror enligt henne själv på att hon arbetat hela livet och varit en obotlig optimist. Hon är också känd för att gåvan och kunna se in i framtiden och har sett i sina drömmar att vi kommer att överleva vinterns skidtur. På så vis är hon också unik i Syrianka. I stort sett alla vi har träffat här tror att vi kommer att drunkna, frysa ihjäl eller bli döda av björn eller varg. Min största oro är det här öppna vattnet. Då har vi i stort sett varit ute här i 42-43 graders kyla i över en hel månad. Och det går liksom inte att föreställa sig hur fruktansvärt kallt det är. Vi har fått 6-7 förfrysningar, men det känns som vi börjar ha kontroll och närma oss målen nu. Men det skulle kännas ganska meningslöst att vara här ute om inte det var för de här fina människorna att träffa på. När vi kom fram till Juri och Luca så var det precis som vanligt här längs Kolymafloden att vi blev direkt bjudna på Maxa, frusen fisklever som har varit vår favorit bland alla olika maträtter som vi har fått äta och prova på. Det är hargryta.
Alla hjälper till hela tiden, vi är alltid välkomna. Spelar ingen roll hur stort eller hur litet de har det. Vi får alltid plats på något vis. Och det har oftast varit så att jag blir bjudna på 7-8 olika rätter. För de har plockat fram den absolut bästa maten som de har haft. Helt otroliga människor. De flesta av de här människorna som vi träffar på som lever längs Kolyma, de har ju flytt från någonting och gömmer sig här långt bort från myndigheter och allting annat. Och man vet egentligen aldrig vad de har för bakgrund. Men de har lärt sig det här som är så viktigt, att enda chansen att överleva här det är att hålla ihop. Och man måste hjälpa varandra. Och alla vi träffar, de är verkliga mästare på det här med att fiska och jaga. Mycket imponerande människor. De mest robusta, starka, tåligaste människor jag någonsin har mött. Det är fruktansvärt kallt ute nu och fryser hela tiden. Går liksom inte att stå stilla, så det är bara att fortsätta om vi någon gång ska komma fram till Sredne Kolymsk. Under den här tiden vi har varit i Sredne Kolymsk nu 6 veckor, så har det varit mellan 45 och 50 minusgrader hela tiden. Och vi i likhet med alla andra har ju ägnat all tid att försöka undvika att frysa så mycket som möjligt. Och trots att Sredne Kolymsk är ett modernt samhälle där man eldar upp de flesta hus med kol, ved och olja, ändå skrapar man under ytan, så är det tusentals år gamla traditioner och en andevärld som tyr det hela. Det var den unika akuthästen som förde akuterna till det här området från Centralasien för en 350 år sedan. Och hästen är en av de viktigaste gudarna som finns i akutens andevärld. Idag finns det över 5000 vilt levande akuthästar i det här området. Och de föder sig i stort sett helt själva året runt. Nu för tiden så täms hästarna mest för att användas till långa jaktutflykter eller för att hämta hö, ved eller is till dricksvatten, eftersom det inte finns något rinnande vatten nu under vintermånaden. Vasili är som en symbol för en akutisk cowboy. Han är en tuffing och räds inte kylan och lever på att jaga och fiska. Alla hans kläder kommer från naturen själv. Och de tillverkas av hans mor och farföräldrar helt och hållet. Reiten och tillverkningen är den där redaktionen. Vasilis föräldrar Elena och hennes make har varit renskötare större delen av sitt 70-åriga liv. Men har flyttat in till Sredne Kolymsk nu när de har gått i pension för att se efter barnbarnen. Och varje dag arbetar de tillsammans med att tillverka renskinnstövlar, som är en traditionell sysselsättning för mor- och farföräldrar i alla jakutska familjer. Och det tar en 4-5 dagar att tillverka ett par riktigt fina renskinnstövlar. Men varje dag så längtar de bägge ut till det fria livet i vildmarken och gåtan. En sak är säker. Längta inte tillbaka ut i friheten just nu. Att leva dygnet runt i 50 minusgrader är en mardröm. Och just nu väntar minst en månad till av det här lidande. Hey.
Vi har färdats drygt 6 veckor nu från Södra Kolymska hit. Och större delen av tiden har vi bott i 40-45 minusgrader i det här tältet. Men resten av tiden har vi bott hos de få helt fantastiska trappers, fiskare och ägare som lever här ute. Och lärt oss mycket om deras liv. Det första man inser det är ju att det är ju inget romantiskt liv detta att vara trapper längs Kolyma. Det är ju en osäker, väldigt tuff och slitsam tillvaro. Många av de här de lider av svår reumatism och depressioner under den långa och mörka och kalla vintern. Och ofta av ensamhet. Och flertalet vi träffat under den här turen har heller inte frivilligt varit att bli trappers. Utan att tvingas bli det helt enkelt för att överleva. För när Sovjetimperiet föll förlorade de flesta människor längs Kolyma både trygghet och jobb. Och idag hänger deras överlevnad helt och hållet på hur bra jakt och fiske går. Och mest pengar det ger pälsjakten bland annat då genom att fånga bisamråttor. Och människoöderna man möter är många. Pavel här till exempel, han har inget hem, ingen familj och ingen inkomst. Och hans enda överlevnad det är att hjälpa Sasha här som föder honom. Vilket inte är lätt. Även dagens fångstlycka var noll. Efter det här besöket så kom vi fram hit till lilla samhället Kolymska, där större delen av befolkningen är renskötande tjuktjer. Omedelbart fick vi uppleva en av deras årligen och urgamla återkommande jobb, nämligen det att flytta renarna från vinterbetet på taigan till sommarbetet på tundran. Renens vanor har styrt tjuktjerna sedan urminnes tider och gör så fortfarande idag. Renen gör även att de tjuktjiska renskötarna, trots moderna hjälpmedel, fortfarande är delvis nomadiska. Och när de nu följer renen till tundran så kommer de att leva tillsammans tills dess att det är dags att återvända till vinterbetet och skogen. Renägarna är uppdelade i brigader, en kvarlevnad sedan sovjettiden, det vill säga att 5-10 renskötare förfogar över 1,5-2 000 renar. Renarna tillhör därför inte någon privatperson utan ett statligt kollektiv i det här området. Nu återstår den sista biten, 1 månad och 35 mil till Ambarsik. Och egentligen vår enda oro nu, det är isbjörn. Efter 9 månader och 350 mil har vi kommit fram hit till slutmålet i Ambarsik berg. Men för vår del är det bara slut på en stor resa och nu börjar äventyret till en helt ny hur vi ska ta oss hem. Återfärden var typisk sibirisk. Våra vänner från Kärsky kom tidigt. En jakut, en evén, en tjuktji och en rys. Och som vanligt var de typiskt generösa, lämnade över fisk, bröd och kött. Och så påbörjades det som skulle prägla resten av dagen. Långa tal och ett evigt vodka-drickande. Under tiden vi åt den frysta råa fisken så handlade alla tal om att de ville att vi skulle göra den positiva sidan av Kolyma, känt för resten av världen. Och att gudarna skulle vara på vår sida under hemfärden. Så vi skålade vad som kändes var 10:e minut för våran välgång, deras välgång, gudarnas välgång, ja allas välgång. Lenins födelsedag och mycket, mycket annat. Och efter 2 timmar firande i tältet så var det 3 fulla chaufförer som kom ut. Och vi började den värsta färd jag varit med om. 15 timmar tillbaks till Kärsky. Där det då kändes som vi stannade var 20:e minut för att fira någonting. Ta en vodka sup eller när vi stannade till för de hade någonting viktigt att berätta. Här har vi en av restarna av Stalins absolut värsta arbetsläger, koncentrationsläger där tusentals människor dog. Och jag måste säga att det är en fruktansvärd upplevelse. Det är så kallt
trots att vi är på våren och vi har rätt kläder och allting. Så man kan bara räkna ut vilket fruktansvärt helvete det måste ha varit. Och det är ju det som är paradoxen, Mikaelima, att 50 år efter en av historiens absolut värsta brott mot mänskligheten så finns här idag de absolut finaste människor som jag någonsin har träffat på. Och en del av dem besökte vi på återfärden. Och resans sista måltid, det blev stekt renjärn. En delikatess och en värdig avslutning på en helt fantastisk expedition.